Agent Pest sökte efter Rockys nya gömställe. Samtidigt på en annan ort hände något fantastiskt. Vänta, vad är det? Hoppande höns! Ett guldägg! 24 karat solid guld! Jag är rik! Jag är rik! Vem är ansvarig? Vem la det? Vem la det? Jag vet vem det var. Det var jag, men jag är inte dum. Jag vet hur det går för den som lägger guldägg. Right? Kom loss nu. Var inte blyga. Vem la det? Jag vet vem det var. Han la det. Okej, vi säger väl det då. Förmögenhet för ägaren. Hej, och jag som är sån djurvän. Gabar, vi ska bli farmare. Agent Pest förstod att det här skulle locka fram Rocky ur sin gömma. Han är inte till salu. De övertalar mig. Så, vad är det frågan om här nu? Vad är det som är på gång här? Ankan, ta och lägg ägg, ja. Ägg? Jag kan inte lägga ägg. Jag sa lägg ägg, ja. Jag kan inte lägga ägg var som helst. Jag är konstnär. Jag behöver atmosfär. Vacker omgivning. Ja. Okej, boys. Fixa en omgivning. Det här var bättre. Miljard. Så, Ankan. Hur går det? Ägget, ja. Senare kanske jag inte stämning just nu. Nick. Okej, boss. Han tyckte sträcka sig mot mig. Sen var jag i vattnet. Vågorna slet i mig. Jag kämpade. Nu, Vanka. Inga undanflykter. Du får 5 minuter på det. Sen så är det pang, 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 pang. Ja, jag vill ett försök. Men jag vill vara i fred. Jag lägger aldrig ägg offentligt. Visst, Duncan. Men tänk på. 5 minuter. Sir? 3 minuter. Thank you.
Ingenting. Uppa. Natti natti Tja, se mig på! Tänk vad bra det är med pistolerna då! Nå, Solon, ha det bra! Ta lugnt, Ankan. Hurry up här! Något vi kan göra för en kompis? Ja, hämta en p-psykolog genom. Än en gång slinker Rocky ut genom manhålen i den rättsliga väven. Hej, hej, hej.